så är det dags för Magnus Sundell. Varmt välkommen. Tack för det. Hej allihopa. Ni får hålla er ytterligare en halvtimme till kaffet. Jag inser att just den här tiden på dagen är kanske inte drömtiden att tala till er. Men ett stort tack för förtroendet att få komma hit och prata på prov en stund tillsammans med er. Det är precis det jag kommer att göra. Jag kommer att prata på prov med förhoppningen att det ska leda fram till spännande och kreativa samtal. Det sägs att det är lite dåligt ljus på scenen, så jag vet inte hur det är. Tänkte när jag satt ner när man ser inte ansiktena. Det är jobbigt för alla er som tänkte lägga ut mig på Facebook och Instagram. Men vi kan ordna det sen. Hörrni, jag ska ju ha någon form av inledningstal under den här rubriken möta. Eller som vi sa i Östergötland när jag växte upp, möta. Och det kan man ju fylla med väldigt mycket det här möta och mötet. Jag har valt att sätta som rubrik möte i glappet. Jag har också satt ihop några bilder helt enkelt därför att det kan vara skönt att slippa titta på en skallig skäggig gubbe hela tiden. Det kan vara skönt att titta på lite bilder. Sen är det ju så att när jag började på bilder fick jag äntligen börja använda PowerPoint. Så nu känner jag mig som en riktig föreläsare. Och vi börjar med första bilden. Den här känner ni kanske igen, i alla fall om ni har varit i London. Mind the gap. Så står det överallt i Londons tunnelbana. På skyltar, på perronger, på golvet. Så här. Mind the gap. Se upp för mellanrummet. Se upp för glappet. Men mind betyder ju också att bry sig. Så man skulle kunna tolka det här som bry dig om glappet. Eller kanske bry dig om glappet. Och det finns väldigt många glapp i våra liv, inte minst inom oss själva, där vi ju ständigt brottas med att bli hela människor. Men det finns också stora glapp mellan oss människor, där både våra verkligheter och våra uppfattningar om verkligheten kan skilja sig rejält åt. Och de här glappen tillsammans med en massa rädslor, det gör att vi ganska ofta inte möts. Att vi inte synkar, att vi inte förstår varandra. Och allt för ofta så gör de att vi inte vågar eller vill mötas. Som troende, som kristna människor så är vi också väldigt medvetna om att vi lever i ett stort glapp. Hela vårt liv i det som vi brukar kalla för Guds rike kännetecknas ju av det här som teologerna ibland kallar för redan nu men ännu inte. Och när predikaren i Bibeln skriver det som uttrycktes så poetiskt i 1917 års översättning att Gud lagt evigheten i människornas hjärtan så lyfter han också fram det där glappet genom att fortsätta så här. Och då läser jag från den senaste översättningen. Han låter människor urskilja ett sammanhang men aldrig kan de fatta Guds verk från början till slut. Med andra ord, det glappar. Vi får inte riktigt ihop det. Och jag ska försöka närma mig det här glappandet på några olika sätt. På prov med förhoppningen att det ska leda fram till samtal om hur vi kan mötas trots de här glappen. Eller snarare tack vare de här glappen. För det är det som är min poäng här idag. Och jag tänkte börja med någonting som är väldigt högaktuellt. Jag vet inte om ni brukar läsa den franske filosofen Jean-Paul Sartre. Förmodligen så tror jag att de flesta av er läser honom till frukost. Det gör inte jag, men jag har ett favoritcitat av honom, nämligen det här. Vi föds i den andres blick. Och jag tror att det ligger väldigt mycket i det där. Det betyder inte att vi inte har en unik kärna och framförallt ett värde, helt oberoende av andra människor och vår relation till dem. Men vi utvecklas och formas i hög grad som människor och personligheter i mötet med andra. Vi föds i den andres blick. Och på samma sätt menar ju filosofen Martin Buber, som jag faktiskt tror att ganska många av er här läser och har läst. Han menar ju att allt verkligt liv är möte. Och
Som kristen så är det förstås naturligt att inför det här citatet också tänka på Guds blick, Guds kärleksfulla blick som får oss att växa. Och det finns ett ord som har med det här att göra som är väldigt aktuellt. Som idag dyker upp på väldigt många olika platser och sammanhang. Och jag hör det hela tiden, nämligen det här. Det känner ni säkert igen, identitet. Identitet är något som både hävdas och diskuteras allt mera livligt. Och det handlar både om individuell identitet och gruppidentitet. I vårt numera mångkulturella samhälle så tycks det här med identitet bli allt viktigare. Det handlar då mycket om kulturell identitet, om traditioner, ursprung och historia som binder samman. Men som också avskiljer från andra grupper och sammanhang. I det mångreligiösa samhället är det också viktigt med identitet. Vi pratar en hel del om det där begreppet religiös identitet. Det senaste året har ju också begreppet frikyrklig identitet diskuterats ganska mycket. Och det handlar alltså om den här frågan. Vem är jag? Eller om det gäller en grupp, vilka är vi? Och jag tycker det där är viktiga frågor. Men på senare tid så har allt det här pratet om identitet börjat skava lite i mig. Jag har börjat känna mig tveksam och allt mindre bekväm med det. Och varför då? Ja, jag tror faktiskt att det har att göra med min tro och min människosyn. En människosyn som jag skulle kalla kristen. Något som är väldigt centralt för den människosynen, det är människans möjlighet till förändring och förvandling. Alltså vi är inte definierade och förutbestämda utifrån arv och miljö, biologi eller sammanhang, tradition eller kulturell tillhörighet. Den här frågan, vem är jag, vilka är vi, den är viktig. Men utifrån en kristen människosyn så är den kanske inte den viktigaste, utan den skulle jag snarare säga är den här. Vem vill jag vara? Eller kanske, vart är jag på väg? Vi såg ju Skottlandsbilder förut. Det här är Irland kan jag säga. Också väldigt fint. Och när jag säger att den här frågan är viktig, vem vill jag vara, vart är jag på väg, då syftar jag inte på New Age-profeternas eller livsstilscoachernas budskap om att vi kan bli allt vi vill. Att det bara handlar om målbilder och positiva affirmationer. Nej, jag syftar just på människans möjlighet till förändring, mognad och utveckling. På vår förmåga att ta in ny kunskap och förändras utifrån den. Våra möjligheter att i mötet med andra människor och i mötet med Gud påverkas och förändras. Både behovet av och möjligheten till omvändelse är ju något centralt i den kristna tron och traditionen. Att ångra sig och börja om. Och grunden i detta är förstås nåden, rätten att misslyckas, rätten och möjligheten att ångra sig och göra ett nytt val. Och det som är risken med allt vårt stora fokus på identitet, det är att vi med det vill säga, jag är sån här. Jag tänker inte ändra på mig. Jag kan inte ändra på mig. Kanske vill vi också med vårt starka hävdande av identitet säga, jag är färdig, jag är framme. Jag lyssnade för ett tag sedan till en professor i sociologi, Rolf Lidskog heter han, finns vid Örebro universitet. Han föreläste om hur vi ska kunna leva tillsammans i ett samhälle som blir allt mer pluralistiskt och mångkulturellt. Och hans enkla lösning var, vi måste mötas mer trots våra olikheter. Och problemet, menar han, det är att idag möts vi allt mindre. Allt mera sällan så möter vi verkligen de som är annorlunda än vi själva. Dels så lever vi i väldigt segregerade miljöer, såväl bostadsområden som skolor och yrkesgrupper. Och vi har alla möjligheter, bland annat via nätet, att hitta de som har samma intressen som vi själva, som är lika oss.
Vi blir allt bättre på att umgås med de som är som vi själva. De som delar våra intressen, våra värderingar och våra synsätt. Så det finns idag ett stort behov av mötesplatser där människor med olika ursprung och med olika synsätt möts. Men just nu så minskar de mötesplatserna enligt sociologiprofessorn. Och jag tänker att tänk om våra kyrkor kunde bli sådana mötesplatser. Och det tror jag absolut att de kan bli. Men det skulle kanske kräva att vi formulerar vår identitet på ett sådant sätt att det inte exkluderar och stöter bort. För identitet, speciellt gruppidentitet, har kommit att bli någonting som främst används till att avgränsa oss från andra, till att stänga ute andra. Det ser jag överallt och jag tycker det är väldigt problematiskt. Nu syftar jag absolut inte bara på den kyrkliga världen utan samhället i stort. Så en av mina största frågor just nu det är nog den här. Kan vi formulera en identitet som är inkluderande utan att vara exkluderande? Det kanske vi inte kan. Jag vet inte. Jag önskar verkligen att vi kunde det. Jag önskar i alla fall att vi skulle försöka. Psykologerna, de hävdar ju att det här med identitet är väldigt viktigt för vår utveckling som människor. Och förmodligen har de alldeles rätt. Men kanske så måste vi skilja på det här med att lära oss förstå oss själva. Alltså att ta reda på varför vi fungerar och reagerar på ett visst sätt. Och frågan vilka vi är. Vad som är vår identitet. Kanske vore det bättre att prata om varifrån vi kommer och vart vi är på väg. Just därför att fokuset på identitet så lätt blir ett fastslående och ett uttryck för en oförmåga och ovilja till förändring. Och jag tänker mig att här så har den kristna tron och kyrkan ett omistligt bidrag till dagens samhälle. I tilltron till människans möjlighet och förmåga att förändras och utvecklas. Ja, hörni ni, vem vill jag vara och vart är jag på väg tycker jag alltså är centrala frågor. Men frågan om identitet hänger nog också ihop, inte minst för den som är troende med den här frågan. Vem vill jag tillhöra? Som jag ser det så handlar den tro som Bibeln talar om främst om tillit och tillhörighet. Och den här frågan, vem vill jag tillhöra? Den har både att göra med frågan om gruppidentitet, alltså vilken gemenskap vill jag tillhöra? Vilka människor vill jag växa tillsammans med? Vilka vill jag vara på väg tillsammans med? Men som kristen handlar det förstås djupast sett om tillhörigheten till Gud. Just ordet identitet, det förekommer inte i Bibeln. Men Paulus han uttrycker det så här som ni mycket väl känner igen. Och nu lever icke mer jag utan Kristus lever i mig. Och det liv som jag nu lever i köttet, det lever jag i tron på Guds son som har älskat mig och utgivit sig själv för mig. Och vad detta liv i Kristus, detta liv i tron på Guds son innebär, det finns det förstås väldigt mycket att säga om. Och det är just därför vi är här de här dagarna. Men jag tror att detta liv i Kristus bara kan gestaltas i mötet med andra människor. Och på samma sätt som allt liv är möte så är också allt liv förändring. Livet står inte still. Det är i rörelse, i förändring. Ja, det lever helt enkelt. Och det är ju välkänt, men det är också en spännande tanke att stanna upp inför detta att de första kristna kallades för de som följde vägen. Det var alltså vägen de hade gemensamt. Men också det faktum att de var på väg. Och då blir min fråga, kan vi som kristna, som församling och kyrka finna en identitet i att vara på väg?
att vara i förändring, i rörelse. Jag tror vi kan det, men för det krävs det en stor tillit. Och då tror jag också vi måste ha ett större fokus på frågan vart vi är på väg än varifrån vi kommer. Det här anknyter jag också till pilgrimstanken som jag vet att flera av er jobbar med. Kesar Mahmud har skrivit en mycket läsvärd bok som heter Jakten på svenskheten. Och det ger han sig ut på jakt efter vad som egentligen är svenskt. Och han kommer fram till att det egentligen bara handlar om våra föreställningar och att vad som är svenskt är någonting som utvecklas och förändras hela tiden. Ganska självklart kanske. Mot slutet av den här boken så formulerar han en för mig oerhört befriande och viktig tankegång som har bäring på alla former av gruppidentitet. Han skriver om vikten av en gemensam berättelse. Och så skriver han så här. Berättelsen kan lika gärna handla om en gemensam framtid istället för att handla om en gemensam historia. Och med den här meningen så beskriver han för mig också den kristna gemenskapen, församlingen, kyrkan. Där vår gemensamma berättelse inte handlar om varifrån vi kommer utan om vart vi är på väg tillsammans. Och den uppmärksamma märkte också att namnet på er kyrka förekom i citatet. Ja, vi ska gå vidare lite grann. Jag ska helt enkelt glappa vidare. Men jag vill att ni håller kvar de här frågorna i bakhuvudet. Vem vill jag vara? Vart är jag på väg? Och vem vill jag tillhöra? Nu ska vi titta lite närmare på det där berömda glappet. Mind the gap. Mind the gap. Vi vill ju väldigt mycket och vi siktar ofta högt, både som individer och som grupp, som samhälle, som organisation och som kyrka och församling. Men det blir inte alltid som vi tänkt oss. Och verkligheten är heller inte alltid som vi vill att den ska vara. Det finns ibland ett glapp mellan den bild vi målar av verkligheten och hur verkligheten egentligen ser ut. Och ibland kan det se ut på ett sätt på ytan av våra liv och på ett annat sätt här innanför. Det finns ofta ett glapp mellan våra föresatser och vårt genomförande, mellan vår övertygelse och hur vi lever. Ett glapp mellan vad vi vet att vi borde göra och vad vi faktiskt gör. Till och med självaste aposteln Paulus skriver ju att det goda som jag vill, det gör jag inte. Ibland finns det också ett glapp mellan det vi säger att vi gör och vad vi faktiskt gör. Mellan vad vi säger att vi tycker och vad vi faktiskt tycker. Och kanske mellan vad vi säger att vi tror på och vad vi faktiskt tror. Så det där glappet, det finns överallt och på många olika nivåer. Det finns hos oss som individer, det känner vi igen. Men det finns också på högsta samhällsnivå. Och det här glappet finns förstås också i våra kyrkor och församlingar. Glappet mellan hur vi vill att det ska vara och hur det faktiskt är. Mellan hur vi säger att det är och hur det faktiskt är. Ett glapp mellan vår bekännelse och våra liv. Ett glapp som vi kanske efter bästa förmåga försöker mörka och spackla över. Varför tjatar jag då om det här, kan man fråga sig. Är det för att tynga ner och skapa skuld? Nej, inte alls. Tvärtom. Min enkla poäng är att vi faktiskt alla är väldigt medvetna om de här glappen. Vi känner igen dem. Vi vet mycket väl om att de finns. Och det sämsta vi då kan göra, det är så att låtsas som att de inte finns. Och för att hitta ett sätt att förhålla oss till glappen i våra liv och vårt samhälle, så måste vi erkänna för oss själva och varandra att de finns och börja prata om dem. Som ni vet, här i Värmland så spricker ju trollen när de kommer ut i ljuset. Men det handlar inte bara om det, utan om vi vågar
erkänna för oss själva och varandra de här glappen och börja prata om dem, så tror jag faktiskt att det finns en positiv kraft att hämta just i glappet. En kraft som kan föra oss framåt. Men även om jag då tycker att det på många sätt är ett större problem att vi inte erkänner att glappet finns än det faktum att det finns, ja, om ni förstår vad jag menar. Även om det är så, så är förstås det här glappet per definition inte bra. Varför då? Jo, det förstör ju vår trovärdighet. Är det viktigt med trovärdighet? Är det det? Ja, det är det. Det är klart att det är det. Och varför då? Jo, för det handlar ju om ärlighet, om att vara hel, att vara sann. Att inte ljuga varken med sina ord eller med sina liv. Och som ni vet så bygger ju alla riktigt nära relationer på ärlighet. Och det innefattar relationen till mig själv och relationen till Gud. Jesus, han efterlyste ju ofta trovärdighet. Som till exempel när han sa så här: "Ve er skriftlärda och fariser, ni hycklare som rengör utsidan av bägaren och skålen, medan de inuti är fulla av vinningslystnad och omåttlighet." Det fanns ett glapp mellan yta och innehåll, ett glapp som var förkastligt enligt Jesus. Men Jesus efterlyser också ofta ärlighet. Sanningen ska göra er fria. Det är kanske ett av hans mest citerade påstående. Om det nu är så att ärlighet är något så viktigt och centralt, då kan ju ett sånt här glapp bli ganska förödande. Och då bör vi förstås försöka minska det eller få bort det om det går. Och uppenbart så finns det i grunden två olika sätt att minska det här glappet. Antingen tar vi oss i kragen, skärper till oss och börjar leva i enlighet med vår bekännelse. Höjer oss upp till bekännelsens nivå. Eller också sänker vi glappet, eller bekännelsen. Nu var det fel. Eller också sänker vi vår bekännelse. Man kan naturligtvis också tänka sig att vi gör både och. Att vi så att säga möter vår bekännelse på halva vägen. En del brukar bli väldigt skeptiska när man pratar om att sänka bekännelser. Och då efterlyser de istället tydligare profilering, ibland högre trösklar och just det, en tydligare identitet. Och jag kan ha förståelse för det, men jag tänker så här. Är det kanske så att vi blandar ihop det här med bekännelse, med strävan och växande, med visioner och målsättningar? Tänk om vår enkla bekännelse kunde ligga i att vi är på väg, på resa i det här glappet. Och att drivkraften i denna resa, denna rörelse framåt kunde vara: vem vill vi tillhöra? Vilka vill vi vara? Och vart är vi på väg? Och då är det ju så att för att komma dit vi vill så måste vi börja där vi är. Det är ju helt självklart egentligen. Vi kan bara börja där vi är. Inte där vi vill vara eller där vi säger att vi är, utan där vi verkligen är. Och var befinner vi oss då? Jo, i glappet. I en mycket spännande essä om solidaritet så skriver idéhistorikern Sven-Erik Lidman att grunden för solidariteten är att se sig själv i andra. Och det vi ser av oss själva i andra människor, menar Lidman, det är inte något stort, högt och fint, utan tvärtom brist och svaghet, misslyckanden. Men just ur denna insikt om ofullkomlighet kan födas en styrka och en gemenskap som faktiskt kan förändra samhällen, förändra världen, skriver Lidman. Jag tycker det är en väldigt viktig och spännande iakttagelse att det vi känner igen i varandra faktiskt inte är det lyckade och perfekta, utan ofullkomligheten. Jag vet inte hur det är med er, men jag känner igen det jättemycket. Det är väldigt sällan jag tänker när jag möter en människa: wow, vad hon var bra.
och sen tänker, sån är jag också. Utan det är ju ganska, när människor delar med sig av sina misslyckanden, sina brister och sina svårigheter som identifikationen uppstår. Ofullkomligheten har vi människor gemensam. Den delar vi, den känner vi igen hos varandra. Och det betyder ju i så fall att där kan vi verkligen mötas. Och det stora fokuset i det här lilla anförandet här är ju möta, mötet. Och kan vi mötas på djupet någon annanstans än i vår brist, vår längtan och vår ofullkomlighet? Kan vi mötas någon annanstans än i glappet? Jag tror inte det. Naturligtvis ska vi inte mötas i glappet för att slå oss till ro där och tillsammans så att säga gotta oss i våra brister för att hitta ursäkter för att inte orka eller vilja utvecklas. Tvärtom, det är just möjligheten till förändring som är poängen. Jag tror att erkännandet och accepterandet av vår ofullkomlighet och av glappen i våra liv är den bästa utgångspunkten. Ja, den dagliga utgångspunkten för de där frågorna. Vem vill jag vara? Vart är jag på väg? Vem vill jag tillhöra? Det är ingen slump att det första av tolvstegsrörelsens 12 steg till förändring är att erkänna sin maktlöshet, sitt misslyckande och sin bristande förmåga att på egen hand klara av sitt liv. Det är själva startpunkten, det mest centrala för att en förändring ska kunna ske. Ett erkännande av glappet. Och i den där människosynen som jag kallar kristen finns en stor medvetenhet om människans ofullkomlighet och svagheter. Och jobbiga sidor som lättja och själviskhet. Men där finns också, som jag nämnt tidigare, en stor tilltro till människans möjlighet och förmåga att förändras och utvecklas. En tilltro vi kanske borde fokusera lite mer på. För på samma sätt som Gud lagt evigheten i människornas hjärtan så har Gud lagt ner både en längtan och en potential till förändring, utveckling och mognad. Och när man läser om Jesus så tycker jag något av det mest häpnadsväckande är att han har sån tilltro till just denna vilja och möjlighet till förändring hos människor som både samhället och det religiösa etablissemanget bara hade negativa förväntningar på. Han var också väldigt lite intresserad av varifrån människor kom och betydligt mer intresserad av vem de ville vara och vart de var på väg. Deras längtan och potential. Tänk om vi kunde vattna den där längtan och potentialen hos oss själva och andra människor lite mer. Jag tror att vi alla vet att det som utmärker en god andlig vägledare är att den gode vägledaren väcker längtan och inte skuld. Till sist, jag tror att om vi kan se på vår ofullkomlighet lite mer avslappnat, med ömhet och nyfikenhet, med Guds nådefulla blick, då kan den där ofullkomligheten faktiskt istället för skuld ge en annan känsla, nämligen den här. Det finns fortfarande så mycket kvar att upptäcka. Och jag tror att början på den upptäcksresan är att upptäcka att vi inte är ensamma i den där ofullkomligheten, i det där glappet. Att med samma ömhet och nyfikenhet våga se oss själva i andra människors ofullkomlighet, misslyckanden och svårigheter att få ihop sina liv. Då kan vi mötas i glappet utan att glappet får sista ordet. Då kan vi istället få verktyg att vända de känslor av skuld och skam som glappen i våra liv skapar hos oss. Och istället hitta den positiva kraft som finns i vår brist och vår längtan. Och använda den kraften som utgångspunkt och drivkraft för den fortsatta resan. Och det är en resa som kommer att fortsätta glappa, absolut. Men vi reser tillsammans.
Och det gör all skillnad i världen. Tack ska ni ha.